Tjena! Tjena! Var på jobbet. Ja, jag vet hur det är. Så är matchen igår? Den var så skön! Oj, vilket mål! Vilket mål! Eller hur? Alltså, jag trodde inte det skulle vara mål. Nej, precis. Man skulle väl skriva att man hade hållat den. Ja, det här blir skön. Eller hur? Killkväll. Ja, du får inte vara här. Du är tjej. Får gå. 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 Oj, ja, gå. Nej, men jag visste inte det. Oj, förlåt. Får inte vara här. Nej, oj. Vad var det där? Vad var det? Hur tänkte hon egentligen? Ingen aning. Alltså. Hon vet att det är killkväll. Och alla vet att i Sverige så bastar man killar och tjejer separerat. Alla vet det. Det borde vara självklart. Ja, alltså, fattar inte. Nej, jag blir så trött på det här. Ja, hur en annan Lasse kom. Muumi Peikko pikku myy ja muumi pappa esiintyy. Silloin laulu kutsukoon, tuijottelut tuokioon. Kää muumi laaksoon, kää muumi laaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan. Joo. Moi mukaan. Moi. Moi. Härkö Peppo? Joo. Se tulee minua ei tästä. Minun koira on musta. Oletko nähnyt just heilleni? Joo. Puhuksi kaksi kolmesi? Tämä on tällä ratski. Ratski rakasta sinua. Joo. Joo.